Hej och välkomna till denna bangenomgång. Vår testlöpare har just köpt sitt Vertical K-pass. Skakar av sig nervositeten. Lägger sedan sitt pass på startboxen på torget. Viktigt att hålla kvar passet till den gröna lampan lyser. Och där är han iväg. Springer till vänster om bergbanan. Tar sig snabbt ut ur byn. Första branta passagen. Tar lite handhjälp. Här kommer han till första mountainbike-passagen. Kikar om kusten är klar. En av få passager med slalombacke. Ja, banlägen har gjort ett digert jobb. Spänstiga steg. Löparen kommer nu till den riktigt branta delen av banan. Med hjälp av repen blir det en lätt match. Vackra vyer här. Då har vi upploppet här. En nöjd testlöpare. Och där klockar han in. Gå in på ppvertical.co.se för info.